Eh, delen från procentform. Förra gången jag gjorde delen från bråkform. Denna gången är det delen från procentform. Men det är samma princip som vi kommer att använda. Till exempel, vi har ett, ett, tre fjärdedelar av 12. Gjorde vi förra gången, till exempel. Så vad gjorde vi förra gången? Vi tar en fjärdedel multiplicerar med 12. Då har vi 12 dividerat med 4. Då har vi 3. Kommer ni ihåg det? Precis, och sen tar vi den här är ju 3 multiplicerar med 3. Den här trean här är den trean där. Den där trean där är den trean där. Alla fattar. Lika med nio. Okay. Det här gjorde jag också förra gången. Om jag har en hel pizza som kostar 12 kronor. Med? Det här är tre kronor, tre kronor, tre kronor, tre kronor. Alla fattar. Okay. Så so, tre fjärdedelar är den, den, den. Och det måste vara nio kronor. Fattar ni? Okej, okay. en gång till. En gång till. Ja. Okay. till exempel vi har tre femtedelar av 150. Så vad gjorde vi förra gången? Vi har en femtedel multiplicerat med 150. Sarvi 150 divideremo in 5. Sarvi tio kronor. No, scusate. 30 kronor, mi Alafatar. Alla Okej, okay. och den här andra, vi har ju fem där, så vi måste dividera hela, med hela pizzan som kostar 150, med fem. Så det måste vara 30 där, 30 där, 30, 30, 30. Alla fattar? Ja, och tre femtedelar, tre femtedelar betyder, vi har tre multiplicerat med 30. vara Nitte Kronor. Then, then, then. Det den som jag har gjort förra Okay. Men det är inte den som jag skulle gå igenom idag. de handlar om delen från procentform. Så till example, 50% av 12 kronor. Hur skulle ni göra det? Ja. Sex kronor, jättebra. Varför det? Därför att 50% är samma sak som 50 av 100 eller en halv. Alla fattar. procent är samma sak som 50 av hundra. det är en halv. Så so vi har en halv av tolv. Det är samma sak som tolv dividerat med 2. Så har vi 6 kronor. Alla fatare. Alla fatare mm. Men de andra? Hur ja, jag ska ge ett exempel. Fem okay. procent av fyra eh, tusen kronor. Så. Till exempel. Vi vet att det här är fem av hundra. Är ni med? Eh, av fyra tusen. Så det är samma sak som 5 av 100 multiplicerar med 4000. Äh, Alla fatar. Ja. Och då har vi 5 gånger 4 20, så vi har 20 000. Dividerar med 100. Då har vi den och den. Så har vi Fondra kronor. Precis. ya, yeah. eller jebut dan jete il nogon anan som du elskar. Funder kronor, dekeun brokso, oke. Okay. Nes kalitita po Andra. Okay. Eh, mere example. Yag sa kaya mere example. 30% of 60 kroner. Okay. So 30% is sama sa aksom. 300 dolar. Manong wafer and clarden. So RB. 30 dolar. Alafatar. Alafatar. 30 yung dollar. Hindi half. 30 yung dollar. Okay? So 30% ay sama saksong 30 yung dollar of 60. So harapin, 3 multiplisara mo 60 dividara mo 10. So harapin, 180 ala fata rin. Fata rin din. Tregonger 60 er 180. Also, tregonger 60 er orton o sa ni Harnoldar so blir 180. Dividera med tio, do har then Den o den, forsvinner, do har orton kronor. So, 30% R er, sama saksom orton kronor. Okay? Okay.

Två femtedelar. Alla fattar? Vad bra. Om ni kan inte 20 direkt, ni kan börja med 10. Så om ni kan börja med 10 där, med 10. Så får jag fyra tiondelar. Det är okej. Okay. Och sen tar jag med 2. Med 2. Så får jag två femtedelar. Alla fattar. Ja, då har vi två femtedelar multiplicerat med 300. Så har vi 600 dividerat med 5. Så har vi 120. Ja. Kronor. 120, varför det? Därför att 1 dividera med 5 är ju 1. Jag skulle kunna göra det. Lite saktare. 6 dividerar med 5 är ju 1. Och sen har vi 1 där. Så har vi 10 dividerar med 5 är ju 20. 2. Och sen 0. 120 kronor. Alla fattar det nu? Vad bra. Nu ska vi titta på en till. Några till då. Vi har 3% av 10 000. Den här kanske inte är skatt men kanske det här är ni betalar betalar med om um, ja. Ja oh. oh, kanske det. Ja. Så är vi 3 procent. är samma sak som 300 delar Eller hur. Tre procent samma sak som 300 delar de helati den hundra som ni ser där. Jag har gjort alla med hundra. Jag har gjort alla med hundra. Ni måste komma ihåg det. Alla med hundra. Alla med hundra. Men nu kan jag inte förenkla. Så jag behöver inte förenkla. Multiplicera med 10 000. Så har jag 30 000. Alla fattar det. Dividera med 100. Sa so ay 2 dollar at 2 dollar dar, sarbi 300 kronor. Ala fatar, wabro. Wow, Nes po 60% of 2 uh, kronor. O, 60% kang kwa gortil moth. Uh, Till exempel. Om ni gör budget. Eller hur? Vi äter ju mycket. Så so, 20 är lånen. Lönen. Och 60 20 är lönen. Och 60 går till maten kanske. Man vet aldrig. Så so, vi har 60 av 100, kom ihåg det, hela tiden. Och sen förenklar vi med 10. Med 10. Så so, har vi 60 tiondelar. Och sen förenklar vi igen med två. Så har vi tre femtedelar. Är ni med? Vad bra. De andra då? Fattar ni den som jag gör här? Vad bra. Så har vi tre e femtedelar multiplicerat med 20 000. Så har vi 60.000. Dividerat med 5. Och det är 1. Och sen har vi 10 där. 2. Och sen vi har 3 nollor. Så har vi 12.000. Kronor. tronor. Okay? Kom ihåg att om det är 50 procent, då är vi är 10 000 så det måste vara mer än 10 000 därför är det är 60 Om ni tycker att det är svårt att dela med 5. ni kan använda naturligtvis 6 tiondelar. Så jag ska prova, 6 tiondelar multiplicerar med 20 000. Och så har vi 6 gånger 12, 6 alltså gånger 2 är ju 12. Och sen med 4 nollor, alla fattar det? 6 gånger 2 är ju 12 och sen vi har 4 nollor, så jag har bara skrivit 4 nollor där Dividera med 10 Så har jag, jag ska ta bort en av, då, en av nollorna Då har jag också 12 000 kronor Så om ni tycker att det jag bytte 5, det också med, går med 10 Alafatar. Wow, bro. Let's And go. And Vititar. Aha, aha. Do beti darat do and gong til po ba sayer, So, koy percent of 5,000. kronor. Okej, okay. den här kanske går till el till exempel. Du har pengar och så går till el. Sju procent. Man vet aldrig. Så har vi sju av hundra. Det går inte att förenkla, eller hur? Nej, det går inte att förenkla så vi gör det där. Fem Alla fattar. Det där har vi gjort hela tiden. Vi multiplicerar. Vi multiplicerar, vi multiplicerar. Okej. Okay. Så har vi sju gånger fem är ju 35. Och sen tre nollor. Dividera med 100, Så har vi två nollor, ska vi få bort där. Så har vi 350 kronor. Ja. Okej. Okay. 15 av 300 kronor. Kanske ge till barnen till exempel. Hur mycket du ska ge till barnen. Okay, so Det de har vi, eller rabatt kanske. Vi? Ni vill köpa 300 kronor uh, oh, T-shirt. Så so har vi bra 1500 hundradelar. Vill ni använda 100, det är också okej. Okay. Ni behöver inte förenkla så länge det är lätt att multiplicera. Men om det är svårt att multiplicera så kan ni, kan ni uh, uh, vad heter den? Ni måste förenkla. Så om jag multiplicerar det med 100, 300 redan, så det är det okej. Okay. Så 15 gånger 3. Nej, kom igen. 15 gånger 3. Va? Vad sa ni? Eftawit? 45 säger Eftawit. Och så med två nollor. Dividera med. 100. Den försvinner, den försvinner. Då har vi 45 kronor. Ja, ja, du såg jag det. Ja, ja, det är därför att jag lär er att skriva hur ni, hur ni, hur ni ska berätta vad ni tänker